Spanien godkände a nywag som kommer den generella regeln att bara munskydd utomhus från och med den 27 juni. This is a tremendously important decision that I want to share with all of you and the citizens of this country, because making masks no longer mandatory in certain areas is an important measure, but especially it will mean that masks will give way to smiles again. Men hälsoministern säger att spanjorerna alltid måste bära med sig munskydd så att de kan använda dem när social distansering inte är möjlig i kollektivtrafiken och vid evenemang med mycket folk. Det finns emellertid några få undantag som när du tränar kräver lagen att du använder munskydd både inomhus och utomhus i större delen av Spanien. Detta gäller för alla över 6 år och oavsett social distansering. Lagändringen följer liknande beslut som tagits i grannlandet Frankrike